Hej och välkomna. Jag har fått äran att presentera personen som ska ha den här veckans näst sista gästspel. Och den jag ska presentera är ingen mindre än min gode vän och spelkamrat Gustav Thornberg. Redan innan jag träffade Gustav för första gången så hade jag faktiskt hört en sak om honom. Det var en av våra gemensamma vänner som hade sagt citat. Han är nog den mest genuint snälla personen jag träffat. Slutcitat. Och jag kan efter att ha känt Gustav i drygt 2 månader bara hålla med. Det är otroligt hur en enda person kan sprida så mycket bra stämning kring sig. Och jag blir glad varje gång jag ser honom komma gående i korridoren. Det är alltid kul att prata med dig, Gustav. Oavsett vad det är man säger så får det att kännas som att man säger något riktigt intressant. Du får en att känna sig hörd. Och det är just det, din förmåga att lyssna, som jag tror är det som gör dig till en sån fantastisk musiker också. Det är alltid lika kul att spela med dig, för oavsett vad som hittas på musikaliskt så kommer du alltid ha något att svara och bidra med. Sen att din kontroll över ditt instrument och din musikalitet är helt otrolig, det skadar ju inte heller. Det går inte en lektion eller ett jam där jag inte blir imponerad över hur bra du faktiskt spelar. Och jag är så taggad på att höra vad du ska spela för oss nu. Mina damer och herrar, Gustav Thornberg. Thank you.
Thank you.
Hej! Hej och välkomna! Vi började med en låt av som en av mina favorittrumpeter har skrivit, som heter Lee Morgan. Och den låten heter The Procrastinator. Och tack till Adam, Alma, Paolo och Milos för det. Och jag tänkte gå vidare med att välkomna upp Rasmus och Julius. Och så ska vi spela en låt av en svensk saxofonist som heter Börje Fredriksson. Och den låten heter Vasalöparna. Så här kommer den. Ja, ni kanske undrar vem Börje Fredriksson är då. Det är... han var en svensk saxofonist som var verksam på 50- och 60-talet. Och han skrev mycket instrumentaljazz. Och han var kanske en av de första i Sverige att göra det. Och den här låten vet jag att han skrev till en film. Som hette Oj, oj, oj. Eller sången om den eldröda hummern. Så ja, nu kommer Vasalöparna. Thank you.
Thank you.
Tack till Rasmus, Julius och Oliver. Och nu är det min sista låt på G. Och då tänkte jag bjuda upp Seth och Vidar. Och vi tänkte faktiskt avsluta med en folklåt. För att det är ju folkuppspel ikväll som man inte får missa. Och då tänkte jag att det är fint att lämna över stafettpinnen genom att spela en folklåt. Ja, och vi får se vad som händer. Thank you.
Thank you.
Hej och väl... Hej och välkomna till det sista jazzuppspelet för den här veckan! Vi har fått den varma äran att presentera Alicia. Och därför så har vi suttit ner och funderat lite på vad det är hon tycker om mest. Och vi har kommit fram till att det är två saker. Musik och skräckfilm. Så därför har vi komponerat ihop ett nummer som ska representera båda de här sakerna samtidigt. Ja. Lyssna och njut. Om masken ramlar så är det inte mitt fel. Nej, det är okej. All right. Varm applåd för Alicia Panambi! Every morning find me moaning, 'cause of all the trouble I've seen. Life's a losing gamble to me.
cares and balls have got me moaning. Every evening find me moaning. I'm alone and crying the blues. I'm so tired of paying these dues. Cares and balls have got me moaning. Lord, I spend plenty of days and nights alone with my God. But I pray, really truly pray, somebody will come and bring me relief. Everyone find me moaning, 'cause of all the trouble I've seen, life's a losing gamble to me. Cares and woes have got me moaning. I'm alone and crying the blues.
I'm so tired of Pendy's dude. Everybody knows I'm moaning. The way, darling, all the way. Det var Moonen. Och tack Lova och Irma för en otroligt fina sång. Jag blev jätterädd. Nu ska vi spela en låt som heter Everything Depends on You. Everything.
jag har sett Paolo, Tuva och Jens upp på scen. Och vi ska spela en låt som jag har skrivit, som handlar om när kärlek är enkelt. Ja. Det är faktiskt det den handlar om. Ja, den heter Easy. It's known to me.
Skrivit med rest håll, som heter Beware, och den är lite konstig, för att, eller jag drömmer jättekonstiga drömmar. I natt drömde jag att, eller jag har haft ont i mitt finger ett tag, och det har liksom stuckit till, och jag tror att det är för att jag har en kaktus i mitt rum som liksom gör mig illa. Och jag drömde på riktigt att det var en nål som jag tog ur mitt finger, och jag bara, okej, det är därför det gör ont. Alltså verkligen jättekonstiga drömmar jag drömmer. Så jag har typ blandat ihop lite så här drömscenarion som jag har i mitt huvud i den här låten. Så den är liksom lite flummig, och det handlar också om att allting känns overkligt och verkligt, och att allting är upp och ner, och att det man tror är sant är falskt. Och så är, ja. Okej. Beware heter den i alla fall. Nose. He wears his hat on the side.